Nej, det skulle vara jävligt roligt om man kunde hitta någon kar nere här. Ja, men det finns kärar åt var och en här. Ja, jag tror det. Åh, fy fan vad solen skiner på oss. Oh my god, shit on the brain. Kolla, vad håller han på med? Nu reser han sig upp och tydligen ska bada. Men vad ska han bada för? Är inte han nybadad? Visst, var inte han ner nyss och dappade sig? Vad fan, det är väl fler som ska bada? Fan, ja, nu kliver han ner igen. Oh my god, han går ju ner i spagat. Hur fan svårt är det att gå ner i en pool? Det är väl bara att dappa sig när han går ner. Det är att bada, tror jag. Via stegen, vad fan, han fläker ut sig som en jävla akrobat. Ser han går ner via stegen, han? Nej. Nu går du ner via stegen idag, så du vet hur det gick sist. Titta, han flyter. Men bada som folk, jävla fläskas. Ja, jävla badskalle. Uff, han täcker upp hela poolen. Men du, Johanna, han hade en fin bringa. Men jävlar, vad hår. Men du, det är gudomligt med hår. Gud. Jag måste ju ha lite grekisk i sand. Det är nog en grek-amerikan där. Snälla någon. Fy fan, hur han bröstar upp sig. Han har inte långt i skott, han tror jag. Åh, han tänkte nästan skvätta vatten. Det skvätter han med vatten. Alla, don't do it because we are not wet. Han är väl pissnödig eller något? Ja, inte fan skvätter han väl vatten? Det du då? Okynne skvätt inte nu då! We are not ready! Hollandisian boy! Fy fan han busar! Titta! Kolla! Han har fötterna med sig! Men gud i helvete, vad håller han på med? Fan, nu skulle Knut se mig. Här ligger jag, nyskild, nyopererad. Har du opererade? Nej, men det kändes jävligt bra när jag sa det. Nej, fy fan, jag lämnar ner och plaskar lite. Jag håller ju på att svätta sig ur mig. Ja, men ta träningsstopp nu då. Fan, vad jävla varmt. Innan havsvattnet kommer. Ja, jag tänker inte gå ner i vattnet så länge den jävla holländaren är där. Nu kliver han ju. Ja, det gör han. Jävlar. Men ta med badboxen, gubbjävel. Gubbträningsbada nu på orden. Fan, jag får väl utslag på puppan, ja. Din puppa är väl ett stort jävla utslag. Det går bada nu. Agneta, du vet vad jag sa över stegen nu då? Agneta? Ja, nu är du försiktig där. Agneta! Ja! Det är väl bara hoppa i det! Behöver inte göra sån jävla stor grej utav det? Agneta! Jävlar! Vad är det? Din jävel!